Om du sammanfattar Almtuna borta i lördags, hur låter det då? Ja, det är väl ganska enkelt. Vi skulle gå ut och spela noggrant i första perioden, och vi gör också det. Döda två utvisningar första 15-16 minuterna. Men sen börjar vi slarva med lite med spelet med puck faktiskt i egen zon, och det kommer som en blixt från klar himmel egentligen. Utan vi bjuder bort två mål där, och så blir det uppförsbacke i matchen, och sen så spelar vi ganska bra hockey och skapar mycket chanser i de två sista perioderna. Är ju spelmässigt förande laget de två sista perioderna, men det handlar ju om att göra mål, och vi gör inga mål, och Almtuna har absolut inga fler målchanser än oss, men de är effektiva. Seger hemma senast mot Björklöven, nu väntar Oskarshamn. Hur ska ni ta andra raka segern på hemmaplan? Nej, men vi måste ju fortsätta att tro på det spel vi hade i helgen. Vi spelar ju bra hockey och skapar ju, som jag säger, väldigt mycket fina lägen. Men av oförklarliga anledningar så sätter vi inte dit dem. Det kan vara mängd med förklaringar till det. Men fortsätter vi att spela så här och orka hålla energin uppe och jobba på de här små detaljerna, så ska det väl tippa rätt. Speciellt med Oskarshamns spel. Det är väl ett lag som är betydligt hemma, eller starkare hemma än på bortaplan. Över åren har det varit så. Och har väl inte så stor kunskap själv om Oskarshamn, mer än att jag såg dem på Viasat matchen mot Karlskoga, tror jag det var. Och sen har vi ju en videoupptagning på dem som ska vi sätta oss ner och titta på nu då. Och Jens mötte dem ju i fjol, och grabbarna i laget mötte dem ju i fjol, så att det är väl mer för min egen skull. Det gäller lagställningen samma som mot Almtuna? Vi har ju Per Hallin tillbaka i laget, och så vi kommer ju använda oss av sex backar och Fille eller Oskar som sjunde back, och så kommer vi ha en 13:e forward då, som vi säkert också kommer att använda under matchen. Flaggade lite för att Adam Ore skulle få stå snart. Är det dags nu? Vi har inte tagit något beslut än, men Adam gör det bra på träning, och han har gjort bra inhopp och gjort det bra juniorlaget, så han närmar sig spel. Sen om det är imorgon eller nästa match, det ska vi ta ett beslut om under kvällen och morgonen.